Mitt namn är Lila Namo. Nu ska vi köra 0-46. Jag ska rita dina rader. Jag är fett kritisk, så akta er. Ambition, du pumpar hårt i mitt bröst. När mjölksyran kickar in så blir du min röst. Älskar när du exar bort allt tvivel. Viskar något sött i mitt öra, ta bort paniken. Gör så att det känns som jag har Biggies penna när jag skriver. Tänk mig in i hörnet när jag inte lever livet. Alltså vänta, jag måste flå lite. Ambition, du pumpar hårt i mitt bröst. Alltså, när jag bara läser den så här. Jag kan gilla nödrim. Men om det är lite mer wordplay. Så här är lite för mycket nödrim. Alltså jag gillar när man kan lägga in ett nödrim fast det är ett till ord som kommer med i nästa rad, typ så. Så den här får... Okej, hälften på 46. Alltså det här får en 10. Trodde att jag hittade han, Mr. Rätt, men jag hade fel. 50-50 lika svärd är aldrig mer. När jag köpte lägenhet såg jag till att äga den. Tjejer var inte dumma bara för att ni är kära. Nej, va? Vänta. Jag känner inte att jag kan leva mig in i den här. Lika svärd är aldrig. När jag köpte lägenhet såg jag till att äga den. Alltså det här är ju ett, alltså det här är ett skryt som känns lite douchigt. Det känns inte rap-skrytigt. Tjejer var inte dumma bara för ny kära brö. Nej, alltså det där då. Nej tack. Ja, men den här får inte mycket från mig. Men det här är ju en brud som säger. Trodde jag hittade han, Mr. Rätt, men jag hade fel. Tjejbrudar kan ju också vara douchiga. Nej, men det här går inte hem hos mig faktiskt. Det är för okomplicerad texten. Och alltså, ja. Det är för att jag när jag skriver texter, jag ältar sönder tills jag blir klar. Det kanske de har gjort här också, men det känns inte. Så den här får... Den här var lite kaffare än den förra. Så det här får sexa. Shit, jag är värsta taskig. Jag är bara ärlig. Finns ingen här som dig, ingen här som du, ingen här som oss. Varför vara dem? Fokusbörjaom.com. Frågan är när du är i behov utav hjälp. Vilka är där? För saker ibland blir inte alls som man tänkt. Det här gillar jag. Göra om, göra rätt. Ingen broms, ingen press. Ta dig ut vad som helst. Du är konst, du är. Det här gillar jag. För här rimmar man liksom lite överallt. Och här är också så här. Det är nödrim. Som oss.com. Fast då rimmar liksom båda orden. Som oss.com. Varför vara dem? Ja, det här är nice. Göra om, göra rätt. Ingen broms, ingen press. I like. Men det här får starka 39. Och det är bra från mig. I like it. Ska jag uttala rätt här nu? Är det på spanska? Antingen står det degajo, rumble auto. Achico, är du trygg i quattron? Staden full med Rembrandts, 44 penslar. Träffa Vicky någon dag sen, ögat blöder för staden. Svart mutant, svart puffra, FFL på allihopa. Ja, ah, men det här är nice. Det här är ju någon som jobbar med korta rader. I like korta rader. Och jag gillar att man inte fattar helt. Alltså man fattar inte första gången kanske man läser. Det är lite så här då. Träffa Vicky någon dag sen. Ögat blöder för staden. Ja, det är ju plus att de säger ordet staden i låten. Ja, men det här är nice. Lite poesi, lite bilar. Alltså nu kommer ni skratta. Men jag är sämst på förkortningar. Vad betyder FFL? Fuck fucking love. Nej, men jag vet inte. Men den här får... den här får 30. Nej, men sluta. Nej, men jag kan inte läsa det här. Jag lyckot att vartalos kukärme. Kuk blev det.
kelan asioit joit ei voi sano äänen. Mä katon sua kiirest kantapäähän ja juusut kiires voisit es anta päättä. Tämä on ganska bra. Gud vad sjukt. Det lät som att jag uttalade bra. Eller hur? Alltså hur ratar man något man inte fattar? Men alltså vänta, vi ska se om det rimmar. Ja, lyckut att varta losku kärme. Kelaisu sanu äänen. Bla bla bla. Kanta päähän. La la la, anta päätä. Okej, men det sen känns ju som att de har lite koll på att rima med två ord och ett ord. Sanu äänen. Kanta päähän. Anta päätä. Och jag älskar ju för sig fransk rap. Jag fattar ingenting av det. Jag vet att det här inte är franska. Men, nice flow. Det här kanske får en 23, hälften. Ja. Finska, varför finska? Det här är Lilla Namo. Du lyssnar precis på när jag betygsatte rader. På svenska och en på finska. Jag trodde jag skulle vara värsta hataren, men det gick bra. Jag var snäll. Thank you.